Hej och välkomna. Jag sa det var en himla tystnad i salen. Brukar det vara så tyst när ni sitter och jobbar? Det brukar inte vara lugn och ro här. Jag hörde att ni fick ha fönstren öppna för att få in luft. Då låter det väl lite från bilarna. Jag ska kolla upp det där med ventilationen sen, vad det kan tänkas bero på. Det borde funka bättre än vad det bevisligen gör. Jag vill hälsa er välkomna till en ny kurs. Ni har ju knappt, tror jag, hunnit släppa förra periodens kurser, men det är ingen rast och ingen ro och inget höstlov heller för den delen, utan vi kör på direkt med nya utmaningar. Men nu ska det bli lite roligt på riktigt, för att nu ska vi börja jobba med de här teknikerna som ni har fått smaka på i första perioden. Nu ska vi börja jobba med dem på ett lite mer målinriktat sätt mot kanske det som många av er är intresserade av i alla fall, och det är att skapa webbapplikationer. Det är egentligen det den här kursen handlar om. Förra perioden så läste de flesta av er i alla fall läste ju webbteknik 1, där ni tittar på HTML och CSS för att få grunderna i det verktyget. Många av er läste JavaScript-kursen för att få igång programmeringen och lära sig programmera. Den här kursen syftar i mångt och mycket till att slå ihop de här två delarna till en och börja skapa webbapplikationer med JavaScript, med HTML och med CSS. Och jag kommer återkomma lite till också då förkunskapskrav på den här kursen, men vi ska ta det strax. Som vanligt, alla våra kurser är öppna och fria så att man kan komma åt allt material, man får ta del av allt material, man får gärna återanvända materialet, det enda. Och det viktiga är att man refererar tillbaka till oss om man gör det. Så, förra kursen, ni känner igen det här gänget va? Jag, Johan Leitet, vi har John Häggerud, vi har Mats Lock och vi har Jakob Lindehoff. Det är alltså exakt samma uppsättning som vi körde i 1DV021. Men den lilla skillnaden här är att nu är det jag som är kursansvarig tillsammans med John. I förra kursen var det Mats tillsammans med mig som var kursansvarig, Mats huvudsakligen. Men i den här kursen är det jag som är kursansvarig. Ni kommer att känna igen det här upplägget sen när ni kommer till nästa period, för då är det samma kvartett, fast då kommer Jakob och John. Mats och John vara de som styr den kursen lite mer ingående. Så i praktiken betyder det bara att har ni frågor kring er studiesituation på kursen eller några personliga frågor, så tar ni dem med mig, alternativt Mats om inte jag är tillgänglig. Mats och Jakob kommer mer att vara stöttande under examination och handledningspass i den här kursen. Om vi tittar i kursplanen, vilket man brukar göra, så är det här en datavetenskaplig kurs, precis som vi har gjort innan. Progressionen är en G1F. F-et här är nytt för er, det har ni inte haft på de två kurserna när jag läst innan, utan F-et innebär helt enkelt att det här är en fortsättning som på något sätt kräver andra kurser. Man måste ha viss förkunskapskrav för att kunna läsa den här helt enkelt. Och förkunskapskraven för den här kursen, det är grundläggande programmering 1DV021 eller motsvarande, och webbteknik 1 eller motsvarande. Så ni som har följt programmet, om ni har följt de här två kurserna, så är ni behöriga att läsa den här kursen. Har man valt andra vägar in och läser den här kursen som en fristående kurs, så gäller det alltså att man uppfyller det här. De här förkunskapskraven. Jag vet att många av er nu sitter, ni har kämpat, ni kanske har blivit underkända på den andra examinationen eller vad det kan tänkas vara. Ingen fara, vi kommer att ni får fortfarande läsa den här kursen så att säga. Däremot så kan jag väl redan nu hinta om att till nästa termin, när vi går in på termin 2, då kommer vi att göra en uppföljning av studieresultaten så att man uppfyller kraven för att läsa vidare på termin 2, vilket motsvarar kraven för kurserna som går i termin 2 då. Och är det tveksamheter så kommer vi att kontakta dem som det rör då. Så att det är ingen panik här nu att vi kommer att avregistrera er eller någonting om ni inte är helt klara med förra periodens kurser, utan ni får ändå tillträde till den här kursen så att säga.
Här finns en länk till kursplanen. Det finns ju också länkad på kursens webbplats och ni får jättegärna ta del av den. Jag ska gå igenom de viktiga bitarna här och förkunskaperna är en av de viktiga bitarna. Nu blir det spännande, just det. Den här lade jag in, undrar om den fungerar, den länken, det får vi se. Man ska gå igenom förra årets kursvärdering på de här kursintroduktionerna och det kom jag på idag på förmiddagen att förra året var det här ny kurs så då hade vi ingen kursvärdering. Men eftersom det var ny kurs förra året så finns det alltså en utvärdering sedan dess. Så jag hoppas att den här länken funkar. Nej, det gjorde den inte. Då ska jag se om jag kan lura ut varför lite snabbt. Jag tror jag stavat fel till evaluation. Det kändes spontant så. Nej, jag stavat fel till något annat. Den finns hur eller hur att tillgå på kursens Git-repositorium under evaluation. Då ska vi se. Det finns alltså ingen PDF-läsare installerad på den här podiedatorn. Jo, där. Så. Så, nu kan ni få se. Det här är då det allmänna intrycket, vad man tyckte om kursen. Och ja, det var några som inte kunde bedöma, eller en som inte kunde bedöma om kursen, vad man tyckte om kursen. Jag vet inte om det betyder att man hoppade av tidigt eller något annat. Men de som har fyllt i har i alla fall tyckt att det var en bra kurs. Jag ska inte gå igenom varenda parameter utan ni får titta på det här själva. Vi ska se om det kan vara som så att det finns någonting att ta fasta på. Kursen har haft högt ställda kunskapsmål. Det instämmer de flesta med. Man kan säga att man har upplevt det som en kurs med högt tempo. Jag skulle väl vilja säga att ni är ganska vana vid en kurs i ganska högt tempo. Ni är vana vid 021. Det här är en naturlig fortsättning på 021 så att vi kommer hålla ungefär samma tempo. Det som kan vara en liten fördel för er är att förra perioden hade ni bara 9 veckor. Den här perioden är 11 veckor. Man har gjort den där typen av periodisering då. Och det är för att julen ligger i den här perioden så har man valt att skjuta till extra dagar. Så ni har ju lite längre tid på er än vad kursen är beräknad till så att säga. Vilket betyder att följer ni det normala tempot så kan ni nog med gott samvete ta julveckan ledigt så att säga utan att behöva tänka på skolan. Kommer ni lite efter så är det bra att ha den där bufferten kanske. Sen har det visat sig, den här sista uppgiften vi kör i den här kursen, den har, tycker många är väldigt, väldigt rolig. Alltså det är rolig programmering, vilket gör att man gräver gärna ner ganska mycket tid i den. Och jag har liksom fått lite så här tweets på julafton att folk sitter framför brasan och programmerar på sista uppgiften. Så att det kanske är som så att ni till och med vill jobba under julen och då får ni givetvis det. Det är ju faktiskt som så att ni får ju CSN över jullovet så att ni, det är ju som en vanlig arbetsplats egentligen att ni, det är tänkt att ni ska arbeta så att säga. Men tänk på att det är inte som så att vi drar ner på tempot nu eller någonting utan vi fortsätter på en ganska hög nivå. Om man har varit nöjd med pedagogiken i kursen, jag återkommer till det. Hur mycket timmar har man behövt lägga? Ja, ni ser. Det är väldigt få som har behövt lägga lite tid i alla fall. Så kan jag väl säga, de flesta behöver lägga ganska mycket tid. Kurslitteraturen kommer jag återkomma till. Betygskriterierna, okej, det får jag väl prata lite tydligare om. Vi ska se här om det var någonting. Ja just det, kurslitteraturen rent allmänt har man varit lite missnöjd på. Och jag ska presentera litteraturen och då kan jag ge ett alternativ som kan vara ett bra tips. Nu är tanken här att vi har väldigt mycket material onlinebaserat i den här kursen också. Så att man behöver inte förlita sig helt och hållet på litteraturen. Vi ser här, och det kan jag har hängett mig åt Sarkas. Sarkas är en av dem som har skrivit en bok som vi har som referenslitteratur i den här kursen. Den brukar vara väldigt populär så att vill man skaffa en bok, tycker man om böcker att läsa parallellt med föreläsning och så ska jag rekommendera Sarkas. Men jag återkommer till det.
Som sagt, jag scrollar förbi den när den finns och tillgår på kursens webbplats. Frågan kan vara konstig. Ja, det var centrala frågor. Gästföreläsningen, det fanns inga. Nej, det gjorde det faktiskt inte. Ner. Ja, just det. Man får lära sig. Det var ganska många som har skrivit lite kommentarer kring just det här att man i kursen upplever man att man får lära sig ett modernt arbetssätt och det hoppas jag att vi kan förmedla i den här kursen. Ni kommer att märka att det är mycket verktyg. Ni tycker att det var mycket verktyg i förra kursen, eller hur? Det blir lite fler verktyg i den här kursen, men jag tror ni ska reda ut det. Men det hänger också ihop med det här moderna arbetssättet att vi ville liksom introducera ett verktyg som man använder på riktigt. Och inte bara i akademin som annars finns viss risk för. Det var främst distansstudenter som fyllde i denna. Okej, jag har presenterat kursutvärderingen i alla fall. Men som sagt, den finns att tillgå. Har ni frågor på den, det är bara att skriva i Slack-kanalen i så fall. Jag ska säga det också. Det flimrar en massa. Ja, det är nog för att jag kan inte göra något åt det tyvärr just nu. Jag ska kolla på det i resten. Det är att John kan undvika att ha den här bilden på projektorn för att de går på olika frekvens. Vi håller på att fixa runt det där nu. Gå till vänster, ställa om kameran. Har ni frågor på distans, ställ dem på livecoding eller helst i Slack så ser jag dem och fångar upp dem. Okej, då ska vi titta på. Det här är vad som ingår i kursen. Jag ska göra en sak klar också. Som ni kanske inte, eller ni kanske har reagerat på. Det står på engelska här, va? Jag pratar i alla fall på svenska. Den här kursen avslutades i fredags för internationella studenter. Så den går både på svenska nu och så går den på engelska perioden innan och så håller vi på sådär. Så att allt material i denna kursen är på engelska. Allt material som vi har tagit fram. Alla texter, alla beskrivningar. Till och med när jag spelar in demon, som det finns en hel del av. Lösningsexempel och sådär. Då har jag spelat in dem på engelska. Det var ingen som anmärkte på det förra året eller tyckte det var jobbigt. Snarare tvärtom så upplevde många att det var ganska bra att vi körde på engelska. För då fick man de engelska begreppen och de svenska begreppen samtidigt. Så att man lärde sig båda vokabulären och inte bara det svenska. Speciellt när det kommer till de muntliga förhören upplevde man det som positivt att det står på engelska på sliden och så berättar vi på svenska. Så att, men förklaringen till varför det är så här, det är just för att allting är, eller kursen går för flera olika typer av studenter. Det kommer ni att märka genom utbildningen att det mesta materialet kommer att vara på engelska just för att vi anpassar oss eftersom vi får fler och fler internationella studenter. Nästa kurs ni läser som heter programvaruteknik, där tror jag till och med Jesper pratar engelska för att där läser ni tillsammans med engelsktalande studenter. Då. Men som sagt, det var ingen som hade några problem med det förra året och har ni det, ni får, kom till mig då så får vi se vad vi kan göra åt det. Men då ska vi se vad vi ska jobba med efter den här kursen. Jo, vi ska arbeta med, vi ska kunna arbeta med CSS-processorer och statiska static site generators får jag säga. Jag tror inte det statiska site generatorer har jag aldrig hört någonsin. Så att static site generators säger man och man säger CSS preprocessors också. Det här är faktiskt det vi ska göra idag. Det är den inledande delen av kursen så jag kommer återkomma till den punkten efter rasten. Vi ska kunna beskriva en webbläsares interna komponenter och hur de interagerar med varandra tillsammans med säkerhetsmodellerna i webbläsaren. Jag tror att det är viktigt för en webbutvecklare att ha grundläggande kännedom om hur en webbläsare är uppbyggd under ytan. Att man vet vilka komponenter som bygger upp webbläsaren för att kunna börja förstå saker som prestanda, kunna förstå säkerhetsmekanismerna. Varför tillåts jag inte göra vissa saker i webbläsaren som utvecklare? Och det kanske finns säkerhetsmekanismer i webbläsaren som skyddar användarens integritet till exempel. Och då är det viktigt att känna till dem. Så det kommer vi att inleda den här kursen med att titta på. Vi ska skapa webbapplikationer där JavaScript, HTML och CSS har tydliga roller och är tydligt separerade.
Och det här är någonting jag kommer att prata ganska mycket om inledningsvis. Jag kommer att trycka på vikten av att vi separerar allting. Ni som nu har läst HTML-kursen här, nu har inte jag så bra koll på just den kursen, men har ni jobbat med just de koncepten vad det gäller HTML och CSS, att man försöker sära på? Ja, det är bra. Det är liksom första steget, att vi inte skriver en massa CSS-kod i HTML-koden och blandar det här, utan att vi försöker separera det här. Vi kommer jobba efter den filosofin i den här kursen. Sen säger jag inte att det alltid är det optimala sättet att jobba i alla fall. Men det är en bra grund att lära sig. Sen kan man ta steget tillbaka i vissa applikationer. Men till att börja med så är det en bra grund att ha. Vi ska lagra och med asynkron kommunikation överföra data med för användningsfallet lämpliga dataformat. Nu när vi börjar jobba i webbläsaren så kommer vi att märka att det börjar bli intressant att kunna spara ner data för användaren, så att när användaren öppnar webbläsaren nästa gång så finns datan tillgänglig. Ni kommer att märka att det blir viktigt att kunna skicka data fram och tillbaka till servrar. Då kommer vi att göra det med något som heter asynkron kommunikation. Vi kommer också ta det här med asynkron kommunikation vidare och titta på något som heter, eller kallas asynkron programmering, som blir viktigt när vi jobbar i webbläsaren. Men det kommer också. Man kan säga att det är nästan en liten del fortsättning på den JavaScript ni kan nu, så kommer vi att fortsätta utveckla JavaScript-spåret också något och titta på lite tekniker som blir viktiga när vi jobbar i webbläsaren. Vi ska skapa optimerade och tillgängliga single page applications. Ja, det översätter jag inte heller. SPAS brukar man säga. En single page application är en applikation som laddas en gång. Och sen befinner man sig i den applikationen. Man klickar runt så laddas data i bakgrunden. Man behöver alltså inte göra de här sidomladdningarna för varje klick man gör. Typexempel är bara att tänka en app i en mobiltelefon funkar ungefär så. Ni startar appen och sen så använder ni appen. Så det här handlar väldigt mycket om att skriva applikationer för webbläsaren. Och då ska vi också göra dem tillgängliga. Och vi ska göra så att de har offline-stöd. Alltså det ska kunna gå att köra vissa delar av de här applikationerna även om man inte är uppkopplad mot nätet. Vilket kanske inte är det traditionella när man tittar på webbapplikationer. Men webbapplikationer blir viktigare och viktigare. Och i och med det så vill användarna kunna använda sina webbapplikationer även när nätet är lite struligt. Typexempel på det är Google Docs eller mailprogram och så här. Om man sitter på tåget och så försvinner uppkopplingen, då vill man inte bara att man får upp en 404, att nu kan jag inte nå den här sidan. Man vill kunna fortsätta skriva. Och så förväntar man sig att när webbläsaren får komma online igen så synkar den upp de här förändringarna som är gjorda till servern. Så det ska vi titta på. Vi kommer också titta på ganska mycket av browsens inbyggda API-er, och det är de sätt som ni som programmerare har att interagera med webbläsaren. Vilka möjligheter har ni att interagera med webbläsaren? Hur kommer ni åt användarens webbkamera till exempel? Den typen av interaktion kommer vi att titta på. Så, hur gör vi det här? Det här är rätt mastigt innehåll. Det är ganska mycket vi ska gå igenom nu faktiskt. Och vi kommer lägga upp det på det här sättet. Kursen är, som ni känner till sedan tidigare, ni är vana vid upplägget, vi har delat upp det i tre delar. Där varje del är en examinerande del och också en poängsatt del så att säga. Så för varje del ni klarar får ni poäng inrapporterade då. Del 1 som börjar idag handlar om Static Site Generators och CSS Preprocessors. Det är den lilla delen. Jag skulle nog vilja kalla det en liten mjukstart ändå. Det är en möjlighet för er att komma igång med utvecklingsverktygen. Vi har inget muntligt förhör på den delen, utan det här är en inlämningsuppgift. Ni ska skapa en webbsajt egentligen med de här verktygen. Vad ni sätter ribban för den där är lite upp till er själva. Hur mycket jobb ni vill lägga ner på den. Det är som vanligt när man gör något kreativt. Man kan ju lägga ner hur mycket tid som helst såklart. Men det får ni känna efter själv vilken nivå ni har. Är det som så att ni ligger efter lite sen förra kursen, så kanske man kan lägga lite mindre tid på del 1 och få komma i kapp och känna att man är i fas. Har man allting klart sen tidigare kan man lägga ganska mycket energi, och det finns ganska mycket att lära sig här och dra nytta av vad det gäller del 1. Men som sagt, jag återkommer till den eftersom det blir en del av nästa del här på den här föreläsningen. Del 2 är den stora och tunga delen i kursen.
Det behandlar något som heter DOM-en, Document Object Model i webbläsaren. Och det är ett API egentligen som webbläsaren tillhandahåller för oss så att vi kan modifiera allting som sker på webbsidan, alla element på webbsidan. Så att jobba med DOM-en är extremt viktigt och en stor del i kursen. Ajax är ett begrepp som kom i, det är inte riktigt 10 år sedan, men 8-9 år sedan sådär. Blev populärt genom en artikel och det handlar egentligen om att data kan skifflas i bakgrunden utan att man behöver ladda om sidan, vilket var traditionellt tidigare, utan att man kan ladda data i bakgrunden. Ni känner egentligen igen det här från alla applikationer ni använder idag. Använder ni Facebook så vet ni vad som händer. Det är inte som så att ni laddar om startsidan för att få nya grejer hela tiden, utan de dyker upp allt eftersom de dyker in. Och det nyttjar kanske inte just Ajax-tekniken i det fallet, men Ajax i sig har lett till andra tekniker som har blivit populära och vi ska titta på hela det paketet egentligen. Sen ska vi titta på lagring också. Hur kan vi lagra information i webbläsaren på olika sätt? En stor del här i det här jag skrivit här, event-driven asynchronous programming. Event-driven asynkron programmering, kan det låta krångligare än så. Ni kommer förstå exakt vad det där är efter kursen, för vi kommer jobba så himla mycket med det. Event, händelser, eller om jag till och med så ska säga, händelsedriven asynkron programmering, om jag ska vara helt korrekt på svenska. Men det handlar om att ni i er kod måste kunna reagera på händelser. I de program ni har skrivit i JavaScript hittills har ni aldrig reagerat på något. Ni har bara gjort beräkningar, ni startar ett program, det kör och så är det färdigt. Nu måste vi kunna börja reagera på vad händer om användaren klickar på något. Vad händer om användaren tar tag i ett objekt? Vad händer om användaren scrollar på sidan? Vad händer när det kommer data från en server? Hur hanterar vi det här? Det är händelsestyrd programmering. Och det asynkrona tänket, det handlar om att helt plötsligt så i era program har vi haft ett synkront flöde. Vi har hela tiden, allting har hänt uppifrån och ner i ett och samma flöde. Så jobba inte webbläsaren, utan här har vi en asynkron modell som innebär att vi ber andra processer i webbläsaren att göra saker. Sen talar de om för oss med en händelse när de är färdiga. Och då måste vi kunna hantera det. Och det är en jättestor del i kursen. Tredje delen handlar om de här SPA-applikationerna, single page applications. Och man kan säga att den tredje delen i kursen är i princip det här lite större examinationsuppgiften som ni jobbar med. Vi har schemalagda aktiviteter. Det är 7. Nej, det står fel där. Sorry. Jag har glömt att uppdatera den. Det är 7 stycken föreläsningar. De är inte måndagar. Jag tror de ligger tisdagar 13 och 15 samtliga. Ja, William. Hur är högskolepoängen fördelade över de tre delarna? Det är en jättebra fråga. Som jag borde komma ihåg, men jag inte gör. Jag kan det inte i huvudet, men jag är ganska säker på att det står ganska tydligt här. Den första, 1 poäng. Andra, 3 poäng. Och den sista och tredje, 3,5 poäng. Så 1, 3 och 3,5. Låter jag den vara uppe, ifall det kommer något mer. Vi kommer att ha... Vi har ju kört peer instructions i förra kursen. Vi kommer att fortsätta med det här i den här kursen. Så varje peer instruction kommer att, eller varje muntligt förhör som vi fortsätter med den här kursen. Varje muntligt förhör kommer att ha en peer instruction veckan innan. Som en repetition att man känner att man är med i matchen. Vi har, nej den stämmer inte heller. Shit, jag glömt uppdatera den här. Vi har 2 gånger 1 timme handledning. Så vi ändrar lite på modellen från förra kursen. På grund av önskemål. Ni tyckte att det var dumt helt enkelt att man bara hade 1 gång i veckan. Så att vi lägger 2 gånger i veckan nu. Och då lägger vi ett förmiddagspass och ett eftermiddagspass också. Vi har ju lite olika tidszoner också att förhålla oss till med vissa studenter som inte bor i Sverige. Så genom att lägga ett förmiddags- och ett eftermiddagspass så tror vi att vi möter behoven lite mer. Det finns i schemat. Vi har 3 examinationsuppgifter då. Den första som sagt, inlämningsuppgift och de 2 efterföljande. Har vi de här muntliga förhören på precis samma sätt som ni som har läst 021 här har varit med om innan. Så första delen då, Static Site Generators och CSS Processors. Jag ska inte gå in på det här jättemycket, men jag hoppar nästan över den för vi kommer att prata om det så mycket. Nu har jag nästan pratat om alla de här ändå, men
Det här med Doom, Ajax och Storage. Hörrni, jag har sagt allt det där. Hoppa, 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 hoppa vidare. Ja, det där är egentligen bara upprepningar på vad jag redan har sagt. Ja, det där kan vara lite intressant också. För i sista delen, vi kommer också börja prata lite optimering av klientkod. Alltså, vad bör vi tänka på? Det är ganska vanligt när man börjar med programmering, speciellt om man har programmerat mycket tidigare, kanske programmerat C++ eller någonting, då är det så himla lätt att man går i fällan, att man vill sitta och optimera sina for-loopar. Man vänder och vrider på, ska det vara plus plus i eller ska det vara i plus plus, eller hur ska jag jobba i min for-loop så att den blir så optimalt snabb som möjligt, och så kan man tjäna någon nanosekund här och någon nanosekund där och tre processorcykler där och två processorcykler där, och så är man jättenöjd. Så det visar sig att vi sitter och jobbar i webbläsaren där en rendering liksom för användaren tar så oändligt mycket mer tid, så att de där liksom nanosekunderna vi tjänade in i andra änden, de betyder egentligen ingenting. Vi har nätverksuppkopplingar där vi ska kontakta servrar på andra sidan världen. Jag menar, den tiden är så mycket större. Så att vi kommer att diskutera lite, vad ska man fokusera på, vad ska man tänka på. Det där hänger ihop med, det hänger ihop med hur webbläsaren är konstruerad och uppbyggd. Och jag tror också att vi i kursen kommer kunna visa på att många tänker på JavaScript i webbläsaren som ett ganska så här lite leksaksspråk som man inte kan använda till att göra någonting riktigt, för att det är ett långsamt, JavaScript är långsamt, det är tolkat. Men vi kommer att se och titta på att det är inte så längre, utan JavaScript är faktiskt ett väldigt effektivt och ganska snabbt språk idag som kan konkurrera i många fall med C till exempel för vissa applikationer. Det är byggt i C i grunden och kan dra nytta av det helt enkelt. Sen avslutar vi den här med en liten spännande, det är en liten kul föreläsning där vi går igenom och tittar på hur ser framtiden ut och försöker titta framåt. Liksom. Vad tror vi att man kan komma och göra i webbläsaren med de här teknikerna ni har lärt er om ett antal år? För det händer jättemycket på den fronten just nu. Då. Och del 3, ja, det var de här 3 föreläsningarna och ja, det där vet ni. Kurslitteraturen då. Ni har ju den här Eloquent JavaScript Second Edition. Den kan ni fortsätta ha. Ni har gjort del 1 i den och del 2 behandlar klientsideprogrammering. Så att det är en bra resurs att ha. Många tycker att den är lite tuff. Alltså den kanske förutsätter viss baskunskap sen tidigare. Man kan tycka att den är tuff att läsa. Den går ganska snabbt fram. Och det var det vi fick lite kritik för i kursutvärderingen också. Och därför så kan jag rekommendera den här boken, Professional JavaScript for Web Developers av Nicolas Sarkas. Och Nicolas Sarkas, han har skrivit mycket böcker inom det här området och är väl ansedd. Och den här boken, den är matig, den är amerikansk, och när det är amerikanska böcker så är de ofta lite tjockare. För jag vet inte om det stämmer, men jag har hört något rykte om att man får betalt per sida och sådana här saker som har gjort att kulturen har odlat mycket om pratiga böcker. Så den är ganska pratig, men den är också väldigt bra. Man vaggas liksom in i alla områden, medan Eloquent JavaScript är mer rakt på sak och verkligen inte slösa på orden. Sådär. Men den där finns säkert att köpa i e-boksformat om man vill. Annars är den en traditionell pappersbunden litteratur. Men den översta, den kommer ni åt via webbläsaren om ni vill. Okej, då ska vi titta. Jag sa att ni ska jobba mycket med verktyg, va? Ni känner igen den översta med kalla kårar i ryggraden, eller nu? Hur är det? Eller börjar ni vänja er med Git och GitHub? Om ni inte har vant er så är jag ledsen. Ni måste vänja er någon gång. För att det kommer att vara verkligheten för er när ni kommer ut. I 90% av fallen tror jag ni kommer att jobba med Git på ett eller annat sätt. I 95-99% av fallen kommer ni att jobba med någon form av versionshantering. Och då kommer ni som inte får jobba med Git och gråta om det inte har kommit något bättre till dess. Git, det kommer vi använda den här kursen för allt. På precis samma sätt som i förra kursen. Så alla era uppgifter, allting, det kommer ni att få repon på GitHub där ni får publicera er kod. Webstorm eller
valfri editor skulle jag säga i den här kursen. Jag tror de flesta demon vi har spelat in, eller väldigt många demon vi har spelat in, är med WebStorm. Ni får jättegärna fortsätta använda WebStorm när ni har gjort det. Ni får jättegärna använda andra idéer om ni känner för det. Atom till exempel, eller Sublime, eller vad ni känner er bekväm med. Det är helt okej. Okay. Vi har inga krav på att det måste vara WebStorm i den här kursen. Sen kommer två nya koncept här. Virtual Box och Vagrant. Och det här kanske ni inte känner till sedan tidigare. Hur många hand upp har jobbat med Vagrant någon gång eller testat på det? Nej. Det var tyst som... Kanske tyst på distans också. Vad det här är... Virtual Box, det är en miljö för att köra virtuella maskiner på er dator. Alltså ni kan köra operativsystem inuti operativsystemet, om man säger så. Ni kan alltså starta upp Linux-maskiner till exempel på er dator, flera stycken, och köra dem inuti ett normala operativsystem. Varför skulle man vilja göra det? Jo, när man som utvecklare nu sitter i olika projekt så kommer ni att jobba med olika tekniker. Det blir naturligt så. Tänk er att ni sitter på ett konsultföretag, ni har 3 eller 4 olika kunder som ni jobbar mot i olika projekt. Ni jobbar på måndag med ett projekt och så tisdag och onsdag med ett annat och så rullar ni. Ni har vissa projekt som ni bara jobbar med någon gång i månaden för ni måste underhålla saker. De här projekten kan ju mycket väl rulla i helt olika tekniker. Det kan också vara samma tekniker fast ni har olika versioner av miljöerna som snurrar för att vissa företag har inte uppgraderat och så vidare. Om ni ska sitta på er egen dator och installera alla de här verktygen så kommer ni ha det jättejobbigt. För på måndagen så ska ni ha en version av ett verktyg och så på tisdagen ska ni ha en annan. Och då måste ni hålla på att avinstallera och installera om och byta hela tiden. Så ni kommer alltså få lägga jättemycket tid bara på att underhålla er dator och de verktyg som behövs. Och det funkar inte. Det är ingen som vill betala er för att sitta och installera olika versioner av Node eller vad det kan tänkas vara. Då. Så vi måste ha ett sätt att hantera utvecklingsmiljöerna. Och Vagrant tillsammans med VirtualBox är ett sådant alternativ som har växt fram de senare åren. Det här innebär i praktiken att, som ni kommer att se, i de här reporna som ni laddar ner med våra kodprojekt till exempel, så finns det något som heter en Vagrant-fil. Och i den finns en konfiguration som talar om att okej, det här projektet det förutsätter att vi kör de här programvarorna, den här versionen av de här programvarorna och de här paketen, dittan och dattan, ska vara installerat. Det ska vara en Ubuntu, Linux Ubuntu-maskin och så vidare och så vidare. Allt sånt finns spesat i en sån här Vagrant-fil. Så vad ni gör är att ni klonar ner det här repot från GitHub och så kör ni ett kommando när ni har Vagrant och VirtualBox installerade. Kör ett kommando som genererar upp hela den här miljön för er i en virtuell miljö. Alltså den gör ingenting med ert operativsystem. För det vill ni inte. Ni vill inte hålla på att installera massa saker på er eget operativsystem. För det kommer att göra det alldeles för segt i slutändan. Det här är jättefördel när man sitter i en blandad miljö. Vi har utvecklare som sitter på Mac. Vissa sitter på PC och andra sitter på Linux. Då kan man med Vagrant se till att alla får en likställd miljö. Alla sitter och jobbar i samma utvecklingsmiljö. Så inte riskerar att 2 stycken sitter och jobbar med Mac-versionen av någonting och 2 andra med Windows-versionen. Och sen när vi ska slå ihop det här så visar det sig att de inte var kompatibla till exempel. Den typen av problem kan man få om man inte jobbar med de här teknikerna. För kursens del är det en jättefördel för oss. För att skriva instruktioner till er hur man gör saker i Windows och sen skriva instruktioner hur man gör saker i macOS och sen skriva instruktioner dessutom hur man gör det här i Linux och sen underhålla det här skulle vara jättejobbigt för oss. Och så kanske det är någon som sitter på något annat operativsystem som jag inte har räknat upp. Utan lösningen för det här för vår del är att vi använder Vagrant så att ni kör igång den här Vagrant-maskinen och då har ni hela utvecklingsmiljön färdig. Och vi kan sedan skriva instruktionerna så att de fungerar oavsett om ni sitter på Mac eller ni sitter på Windows. John har gjort ett väldigt bra jobb i att spela in demon hur ni kommer igång med utvecklingsmiljön och hur ni kommer igång med Vagrant och så vidare. Så att det är bara att titta på det. Jag kan väl ge någon liten varning. Är det någon som kör VMware eller någon annan virtualisering? Nej. Jag säger det ändå för inspelningen och är på distans. Men om det är någon som kör VMware till exempel, som är en annan sån här virtualiseringsteknik.
Så se upp lite. Jag tror att Mats förra året nämligen gjorde det och sen installerade VirtualBox och körde igång Vagrant och det strulade till sig och så fruktansvärt på hans maskin så han fick installera om den till sist. Så att har ni redan en virtualisering installerad, var lite försiktiga. Å andra sidan, har ni redan en virtualisering installerad så har ni troligtvis är ni kanske lite mer vana vid att jobba runt den här typen av saker också. För det finns oftast ingen annan anledning att ha det. Än i de här fallen att man jobbar som utvecklare eller jobbar med servrar på något sätt. Det inte blir i det här fallet med Vagrant, det är inte som så att ni får upp hela operativsystemet som ett grafiskt gränssnitt som ni är vana vid och sådär. Utan de här maskinerna som körs igång, det är Linux-maskiner med bara ett terminalgränssnitt till. Så att det är terminalen man lever i hela tiden när man jobbar med Vagrant. Det finns inga grafiska gränssnitt, ingenting sånt, utan det är terminalen. Och vi har ju försökt vagga in er i terminalen lite smått redan i förra kursen med användningen av Git. Ni kommer att komma in i det där ganska så fort och tycka att det är rätt så skönt faktiskt. Men det finns demon inspelade på det där. Sen, när ni, det här är de fyra verktyg ni behöver. Ni behöver Git installerat på datorn. Ni behöver ett ID. Ni måste installera VirtualBox för att Vagrant kräver det. Och sen installerar ni Vagrant. Det här är enkla installationspaket. Bara klicka och kör liksom, på sidorna. Fördelen sen är, när ni drar igång Vagrant så har ju vi sett till där att den i sin tur i sig installerar alla andra programvaror ni behöver. Den kommer installera Node till exempel. Så nu kanske ni har, de flesta har väl Node installerat på era datorer, men den här kommer installerad i den virtuella miljön, den senaste versionen. Och senaste versionen, vad har ni för version nu? Ni sitter på 6.9.1. Version 7, min sann, släpptes här i veckan. Så att det går ju framåt där hela tiden. Och den där, när ni drar igång Vagrant, då kommer den installera den senaste stabila, vilket är 7.0 idag. Jekyll och SAS är två verktyg ni kommer att använda i första uppgiften här nu. Det finns där i så att ni slipper installera det på er dator. Vilket är tur, för att installera Jekyll på Windows kan ni ju försöka lycka till med. Det är inte jättelätt. Det ska väl gå enligt utsagor, men jag skulle inte rekommendera det. Men här är det inga problem i Vagrant. JSCS, JSHint, de här utvecklingsstöden kan man installera här med. Behöver man inte ha dem installerade på sin dator. Browserify kommer ni att jobba mycket med. Det är för att få moduler till webbläsaren på samma sätt som ni har jobbat med moduler i JavaScript. Och massvis med följdpaket och annat som också ingår. Allt det här installeras, men det installeras i Vagrant-maskinen. Så när ni raderar er Vagrant-maskin så är allt det där borta. Lämnar inga spår i er dator, utan det ligger allt virtualiserat. Vi har en kurshemsida som vanligt. Ni hittar den där. Ni hittar den via alla möjliga typer av ingångar. Ni kan söka på den om ni inte hittar den. Där lägger vi som vanligt allt statiskt material och alla nyheter. Det statiska materialet är inlänkat från GitHub. Lite olika GitHub-repositorier. Så vill ni uppdatera informationen så går det att göra via Git och pull request om ni hittar fel. Slack kör vi som vanligt. Alla diskussioner, alla frågor. Och vi kör även frågorna under föreläsningen i Slack. Så har ni frågor på föreläsningsmaterialet, oavsett om ni sitter på campus eller distans, så går det jättebra att ställa dem i chatten, så tar jag upp dem. Och har ni någonting ni vill ta upp med kursledningen så får ni jättegärna mejla oss. Och då är det den där adressen, 1DV022. Det är väl det. Vi ska se. Jag har någon minut eller två. Så vi kan ta och gå in på kursens webbplats. Den ser ut så här. Ni kommer att se att allt är skrivet på engelska även på kursens webbplats av anledningar som jag berörde tidigare. Då. Jag har inte hunnit uppdatera riktigt allting, men där finns några grejer. Jaha. Damn! Det var inte bra. Nej, vi gör sådär bara. Men ni känner till den här sidan, profilinformationssidan. Ni har redan fyllt i den i förra kursen. Har ni gjort det och inte har ändrat era GitHub-användarnamn och sådär, så behöver ni kan ni bara gå in här och bekräfta att det fortfarande stämmer, för det är samma information. Och här vill jag ha, det är ju för att vi ska kunna generera alla repositorier och sådär till er. Nu har vi inte gjort det ännu. Kursen har en organisation på GitHub som ni blir inbjudna till.
Organisationens namn är, tror det står på startsidan i och för sig, kan vi gå den vägen. Nu kommer vi in i syllabus, det är där informationen ligger. Men här har vi den här, github.com/1dv022. Håll lite koll här, för här dyker upp en banner när ni är inbjudna till organisationen, så accepterar ni den. Och när ni har gjort det så får ni tillgång till era repositorier här. Som det är i grunden så ligger ett antal öppna. Vi har syllabusen som är kursmaterialet. Vi har Jekyll Boilerplate som är en boilerplate ni kommer att använda för första examinationsuppgiften. Vi har övningar. De här övningarna som vi kommer att se kanske främst blir aktuella för examinationsuppgift 2 och framåt. Så ni behöver inte börja med dem ännu. Det är alltså del 2 och del 3 de här gäller. Så går vi och tittar här. Så ser vi har våra föreläsningar. De är inte utgråade, vilket de brukar vara. Och anledningen till att de inte är utgråade, det är att jag har redan genomfört de här nu i höst, uppdaterat dem inför året och sådär, så att de är helt aktuella. Jag kommer inte att ändra någonting i de här, eller i så fall väldigt, väldigt lite. Det gör ju att om ni går in på en föreläsning så har ni inspelningarna sedan förra året om ni vill jobba i förtid. Observera då att förra årets föreläsningar, de är på svenska, men det är förra årets föreläsningar. De engelska föreläsningarna är ju uppdaterade, så att jag skulle väl råda er att om ni jobbar före i kursen att ni tittar på de engelska. Det finns vissa skillnader nämligen. Sen har ni läsanvisningar till varje föreläsning. Det är ju inte som så att föreläsningen är slut bara för att jag slutar prata. Utan tanken är att ni ska läsa igenom. Vi förväntar oss att resurserna som finns här ska ni också läsa in er på. Det är där vi kommer att plocka frågor till peer instruction. Det är där vi plockar frågor till examinationsuppgifterna. Och jag säger inte precis allting kring allting. Utan ni förväntas fylla i luckorna mellan det jag pratar om. Jag försöker ge er den stora bilden och sen får ni fylla i luckorna med de här resurserna. Och det är ganska mycket olika talks från olika konferenser. Konferensbidrag och lite sådana här saker där man har pratat kring vissa ämnen som jag inte behöver stå här och återupprepa. Så att det är ofta det som är de externa resurserna. Vi har exercises här nere. Som sagt, de rör främst del 2 och del 3 i kursen. Så ni kan ta det lite lugnt med dem ett tag. Om ni inte riktigt är jätteheta på gröten. Examinationsuppgift 1 finns ute. Ska vara up to date. Jag har kollat igenom den. Det är bara en sak jag inte får fungera som jag måste kolla med John bara. Så ni kan avvakta. Kör inte igång med den idag, men ni bör kunna köra igång med den torsdag absolut. Kanske till och med imorgon om ni vill. Tvåan och trean bör också vara up to date, så de ska gå och köra igång också. Sen har vi lite resurser här kring virtualiseringen. Det här med Vagrant till exempel får ni jättegärna läsa om här. Vi har skrivit lite om det och hur man kommer igång med virtualiseringen i kursen. John har som sagt gjort ett bra jobb med att spela in demon för att komma igång. Jag har koncentrerat mig på att spela in ganska mycket lösningsfilmer där jag sitter och kodar. Så att de här övningarna ni gör så kan ni alltid se när jag också gör den och prata om min lösning kring det. Sen behöver ni inte hålla med mig alla gånger kring mina lösningar, men ni har i alla fall de möjligheterna. Det ser ofta ut så här. Den här Bartboard till exempel. Så har ni information om uppgiften, vad den tränar på, instruktionerna. Och ni har en extended recording. Och extended recording, jag tror de brukar ligga på mellan 1 till 2 timmar någonstans, inspelningarna där jag kodar de här uppgifterna. Men det vet ni själva, det tar ju lite tid att sitta och koda. Och när jag gör det så pratar jag och så förklarar jag och så visar lite olika sätt att lösa samma problem på. Så de drar ut lite på tiden. Men jag tror att de är jättenyttiga att titta på. Så att hoppa inte över övningsuppgifterna i kursen och bara gå direkt på examinationsuppgifterna, utan då får ni en väldigt tuff start liksom, utan titta på de här övningarna först. Det gäller inte del 1. Del 1 så kan ni gå direkt på examinationsuppgiften, för det är inga programmatiska svårigheter i den, utan det är kanske andra svårigheter i så fall. Om
Jag tror jag återkommer till examinationsuppgift 1 för efter rasten här. Men snälla, gör de här. Ni får till och med en liten bonus kan jag tipsa er om inför sista examinationsuppgiften. Om ni jobbar med de här övningarna så kommer ni att märka att vissa av övningarna ska ni integrera i sista examinationsuppgiften. Så det betyder att om ni har gjort övningarna så behöver ni inte lägga det jobbet sen. Har ni inte gjort övningarna så får ni sätta er och koda ihop dem lite snabbt i del vissa av dem i sista examinationen. Sista examinationen är ganska kul. Jag kan bara visa vart vi ska landa någonstans. Så har jag nog gjort en film. Nu hoppas jag inte ljudet kör igång. Vi gör så. Det ni ska göra är... ni ska göra en sån här fönsterhanterare i webbläsaren. Som går i praktiken ut på att man kan... Jag spolar fram lite. Kan skapa... Man klickar på ikoner här nere så skapas det sådana här fönster som man kan dra runt. Här är det två memory-spel som man kan då spela om man vill det. Det finns, vi går fram lite, en chattapplikation. Där man alla i kursen egentligen som jobbar med uppgiften kan chatta med varandra då, på samma kanaler. Och då använder vi en teknik som heter WebSockets för det. Så ni ser att jag skriver här nu förhoppningsvis, om jag gör det. Jag vet inte riktigt vad jag pratar om. Skriv nu då. Ja. Så, nu skriver jag någonting. Ska vi se. Nähä. Ser det ut. Jag vet ju inte vad jag pratar om. Det är ju jättesvårt. Nähä, nu visar inställningen. Jag backar lite. Så, nu skriver jag väl. Det är ju inte så himla kul egentligen. Ja. I praktiken jag skriver hello på ena sidan och då dyker det direkt upp i andra fönstret också. Det här är en typ av realtidsapplikation där vi använder en teknik som heter WebSocket som är väldigt, väldigt snabb på kommunikation. Just för att få den här liksom upplevda realtidskänslan. Ni som har spelat spel som... Känner ni till de här Agar, Slither, de här webbläsarspelen som är rätt så populära nu? De använder de här typen av tekniker då, för att skapa spel för webbläsarna. Och då, just när det kommer till spel så behöver saker och ting gå fort och då behöver vi tekniker för det. Så vi kommer titta på det i kursen också. Men det här är slutprojektet egentligen. Ni ska inte göra en videospelare. Ja, ni får jättegärna göra en videospelare. Det finns en extra funktion ni får lägga till som kan vara lite olika saker. Så ni får jättegärna göra en sån där videospelare om ni vill. Men det är inget krav. Jag har fejkat den där kan jag väl erkänna. Det är kort om kursen. Vi ska alltså skapa, kort och gott så ska vi skapa webbapplikationer nu. Och vi ska skapa webbapplikationerna med HTML, CSS och JavaScript. För det är de tekniker som klientsidan, webbens klientsida baseras på. Vad vi inte kommer göra i kursen är att vi kommer inte att skriva en massa serverkod. Vi kommer inte att titta på Node.js, vi kommer inte att titta på ramverk för serversidan, utan vi fokuserar helt och hållet på klientsidan. För er som läser webbprogrammerare, efter jul kommer vi att gå över till servern och knyta ihop hela säcken. För er som läser UDM så kommer ni att få den kursen i tvåan sen, så att ni får hela paketet även ni. Men nu fokuserar vi på klienten. Okej, frågor först och främst på upplägg eller någonting kring kursen. Då ska vi se här. Jag får lite fråga här först. Finns det ingen gitbok på den här kursen? Nej. Vi har inte använt gitbok i den här kursen. Utan allting utgår egentligen från menyn i kurshemsidan. Ni kommer ju dock att känna igen att upplägget är väldigt, väldigt likt ändå. Så jag tror ni kommer att känna er hemma. Ändå. Gitboken var ett experiment som Matt körde i förra kursen. Jag har inte hunnit implementera det helt enkelt. Problemet som finns där det är att jag vill ha samma material i flera olika kurser, vilket vi inte behöver i 021. Men i den här kursen måste det här materialet, det finns flera olika kurshemsidor med samma material beroende på vilka studenter som läser den. Och jag har inte lyckats lösa det på ett bra sätt med Gitbok. Jag fick en fråga, eller ja, det var inte fråga, det var bara konstaterat att Node.js i Ubuntu 16.04 var version 4.2.6.
Jag hoppas att jag har uppdaterat alla Vagrant-maskiner som gäller kursen så att man alltid får den senaste versionen. Om det inte skulle vara så, så får ni jättegärna säga till mig i så fall och säga vilket repositorium det är som jag har glömt att uppdatera. Men det kanske snarare var en allmän respons kring Ubuntu. Jag vet inte. Ja, men det verkar inte vara så mycket frågor.